här är till vårt åttonde avsnitt och vi ska baka äppelpaj idag. Ja, vad man behöver för det. Det är nämligen... Vi börjar med havregryn. Och det går mamma och köper. Vad ska vi göra med igen? Jag kommer inte ihåg. Ni kallade på mig! Men du... Om en människa är huvudlös, så är hon du. Skalade äpplen. Och så bara med kniv. Skalade. Havregryn. Soja! Melo! 125 gram smör. Vi kör. Det är lite härligt bara. Jaha! Ja. Då är det 2 deciliter mjöl. Ta inte en sån här maskin om ni har det, om ni tycker det ska vara snabbt, för det ska ta lång tid. Jag har varit hos doktorn idag för att jag fick typ ett fästigt bett. Men det kanske är det, ingen vet än. Och det är så här stort. Och först trodde jag att han skulle skära ut den delen i hela min hand. Fast på kvällen, hörni, då ska jag också ta en tablett. På kvällen kan vi ju köra lite tabletter. Göra en paj till eftermiddag. Brr! Haha! Vill ha fotboll? Golf? Alltså Erik! Fixa lite grädde och vaniljsås. Den var jättegod. Den var jättegod, men kom ihåg, alla är bullbackare!